förstår. Ja. Vad vill du? Jag har ni böcker? Om biodling. Ja, det har vi nog. Men det här är barnavdelningen. Jaha, ja, förlåt. Ja, du får fråga informationen. Ja, okej. Okay. Jag har lunch nu. Jaha. Då kanske du skulle vilja följa med mig till kyrkogården. Fråga väl du alla flickor. Ja. Jag ska bara avsluta med barnen först. Det är alltså fröken ska ta över nu. Men jag ska bara hämta min klappa. Och mössan. Ja. Är det verkligen Tova det är smant att gå på mössan? Ja. Nej, det är bara... Det såg bara så kul. Det är så klädsamt alls. En halsduk med älgar runt din hals. Hon blev fin, men hon blev fin. Och trollande stod en mot hals. Inte så snyggt, precis. Det lyser neonfärg om din flis. Din lukt är råden. Vi kan gå en sväng ner på stan. Välkommen, här är mitt vardagsrum. Wow. Mina vita väggar. Min Bang & Olufsen. Varsågod, grattis!
helvete. Kvällsmjölk blir. Va? Jag måste dra. Håller bilen på att förvandlas till pumpa? Jag skulle vara hemma för länge sedan. Fan! Vad heter du förresten? Desiree. Och du? Jag är lilla Askungen. Håll i stövlarna! December.